Dubai. Vi träffade Alpstig helt random. Jag springer bara runt med några på. Hallå. Tyska, engelska, bosniska, serbiska, kroatiska, slovenska, ryska och engelska. Kör då! Tom Peter. Hej och god folk, välkommen till den här videon. Jävligt kul att vara här, hoppas ni mår fett bra. God morgon, klockan är, jag vet inte, jag tror klockan är 12 typ. Det är ganska bra för mig egentligen, fast ändå inte. Dock har jag varit vaken i typ såhär 2 timmar, så det är ganska bra. Jag har musik på bakgrunden, så tjena. Det är fett många som har undrat vad den där 15 minute mix heter, som jag har snackat om i typ såhär typ 2 videos tror jag. Det är en 15 minuter mix låt typ på Soundcloud som är sjukt nice. Den är fett bra att gymma till. Ching chong chong, du lyfter tunga vikter då. Många undrar vad det är för låt, vad den heter och så vidare, för de tycker den verkar fett nice. Och den är riktigt bra. Jag kan visa lite hur den låter liksom. Det är riktigt bra grejer skulle jag säga. I alla fall, jag står i kallingar då igen, tjena. Nej men låten heter, det är väl en mix. Jag kan länka den i beskrivningen om det går, jag tror det borde gå. Annars så heter den 15 minute mix av David Wallace tror jag, något sånt där skit. Jag lämnar en länk i beskrivningen och hoppas att den funkar. Så kan du lyssna på den, alltså testa att lyssna på den när du gymmar. Det är wow, riktigt bra låt alltså. Eller mix menar jag, tjena. Vad händer idag i alla fall, vad händer idag, vad är planen? Du, jag har faktiskt ingen aning. Skitsamma, jag vet inte, jag såhär, jag måste dra till stan typ rätt snart. För min polare har skolavslutning och den är slut. Och han är typ i stan nu och bara, Samuel, kom, vill du inte i stan, vi softar där. Och jag bara, yes, vi drar in. Så jag ska ta med mig lite träningskläder till han också, för vi ska fucking gymma idag, yeah! Jag har inte gymmat på över 2 veckor, det känns så sjukt alltså. Men idag ska jag gymma och nu ringer han igen här, tjena. Tjena. Jag vet inte, jag byter om fortfarande. Men nej du, ska vi mötas till Slussen eller? Ja, jag möter Slussen, jag är typ där om typ 35 kanske. 35 minuter? Ja. Okej. Yes, King Kong. Vi ses. En skrynklig barbell. När morsan säger att det finns skitmånga här i kylskåpet, men en fanns det. Kul. Här är min frukost. En Zubaya. Zubaya. Läget. Ah, tjena. Wow, tjena. Grejen är så här. Vi träffade Alpstig helt random. Helt på ingen. Nej, alltså jag lovar. Det där lät ju fett så här att det inte är så. Men det är faktiskt sant. Vi träffade Flink och några andra också så här. När vi gick upp från tunnelbanan i TC bara så träffade vi dem. Jävligt skumt. Men vart är vi på väg nu? Vi är på väg till mitt jobb. Vi ska bara spana lite och kolla så. Det kanske kommer en video där. Vi vet inte riktigt. Ja, de har så här nice VR typ. Alltså så här någon riktigt så här King Kong VR-grej. Jag testade det en gång. Jag tyckte det var fett läskigt. Men vi vill inte kolla vad som händer. Som sagt, kanske kommer vidare från någon gång. Vem vet? Här då, den magiska trappan ner. Ja. Här händer allt, ja. Kul. Men här, vi har lite bar och lite restaurang som står uppe. Massa chill. En toa. Jaha, what the fuck? Jag fattar. Det är handfat. Jävla mörkt. En kran som fungerar. Det är en stabil kran. Jävlar. Det funkar i alla läger. En stabil kran. Wow. Den tar ju liksom vattnet från punkt A till B. Det är en bra kran. Ja, här kommer man VR-bio sen. Då kan man sitta antingen, nu kan man ha konferenser och så. Och bara sitta och kolla. Eller så kan man, ska man sitta här och se att det är kontakt med VR headset på sig. Det ser som att man sitter och kollar på bio fast det är VR. Fan vad coolt, det där måste jag testa. Där måste jag testa, nu ser jag inte ni mer, men fatta vad coolt. VR bio. Jävlar vad nice. Det här ser inte ens, det här ser som en typ jävla film typ. Nej men här kan man spela så här. Det finns ett spel där man kommer ut i rymden. Och ska man göra lite missions så. Så kan man köra med varandra i VR och så här interaktar och skit. Och så finns det ett spel där man är på en flotta. Och så ska man döda en massa testmonster med varandra. Och så händer det en massa skit. Men då måste man ha den här på sig då? Ja. Kan man gå in här? Fan vad cool. Vet du, VR headset på sig. Så springer man runt här i rummet. Flottan? Ja. Så har man, nej, det är som en ryggsäck. Springer runt. Det är som en Fortnite ungefär. Så springer bara runt med det här på det. Och tjum tjum tjum. Ser ni att det är lite knappar och maskiner här inne som man interaktar med? Men när kommer det här igång då? Det här är igång nu. Nej. Jo. Det här vill jag testa någon gång. Den här podden och den podden, det är med vårt headset som vårt moderbolag gör, som heter Starbreeze. Och det här är Star VR. Och de här headseten finns bara här i hela världen, här och i LA, på
på IMAX där. Så det här, och i Dubai finns det också. Så Star VR säljs inte i butiker eller någonting. Det finns, de görs bara av vårt moderbolag. Så vi är i alla fall i stan nu. Och vi skulle inte dra hit för att träffa Alpstig. Det var bara... Det råkar bli så. Det bara råkar bli så egentligen. Varför jag drog till stan är för att jag ska klippa mig idag. Och det är DreamHack snart och lite allt möjligt. Skoj idag, det är sommar. Jag har inte klippt mig på typ 3-4 månader. Så jag ska klippa mig idag. Det jag snackar om, det är alltså man kör ju bara standard när man klipper sig. Alltså jag är så tråkig och behåller samma frisyr i typ 5 år. Man har samma frisyr fast bara kortare. Ja, alltså man tar bara bort det som är slitna, kortar ner lite, fräschar upp, tunnar ut. Ja. Standard, man brukar alltid bli nöjd då typ. Ja. Jag tror jag kör det. En annan grej vill säga, det är bara ett stort jävla tack. Alltså jag har lagt upp videos nu här varannan dag i typ över en vecka. Och fan, alla veckor diggar det, är så jävla kul att ni gör det. Så tack som fan. Men igår hände något så jävla random, du såg det i min snap. Ja, Samen fick typ 50 000 nya vänförfrågningar på snap. Alltså... Och grejen är, jag har inte min snap någonstans heller. Och jag fick typ ändå 10 stycken, vilket i princip är helt omöjligt. För vem fan kan jag lägga till mig, för jag har inte min snap. Så det är inte så offentlig, nej. Så att det är liksom, eller jo, den är det, men jag har inte min snabb. Ja, exakt. Så att det är askonstigt, de bara ger oss följare. Men, jag vet varför det händer nu. Varför? Folk skrev, du vet där på sidan, du vet såhär, ja, Discovery typ, någon skit. Där kom jag tydligen med. Jag vet inte varför jag gjorde det, men folk såg mig där. Och jag vet inte, folk lade till mig på snap. Alltså okej, om jag hade lagt upp så här massa roliga stories, men ändå jag lagt upp bara ny video imorgon 10.00 på min fucking lökiga skärm. Jag bara, vad är det roliga med det? I alla fall, det var typ så här många som lade till mig. Men jag tror fortfarande jag är kvar där. Nu ska vi se här. Okej, nu är det, nu jag lade upp en story för 22 timmar sedan. Det är 50,6k. Ja, min, jag lade upp en igår eller vad det var. Den hade, jag tror det var typ så här 73k som såg den. Alltså, det brukar vara så här 28-29k som kollar mina stories. Sen bara direkt så att det är 73k någonting. Ja, det var helt sjukt. Jag vet inte varför. Men om ni inte har mig på snap kan ni lägga till mig. Samuel STRO. Det står alla länkar down below. I helgen är DH. Wow. DreamHack i helgen. Alpsik kommer dit. Jag kommer dit. Det är fan folk som har frågat mig om han kommer dit. Och det gör du. Ja, jag vet inte där i vintras. Så det blir kul. Det blir kul. Nu är han här. Och idag är det gym. Idag är det gym. Fan vad kul. Äntligen. Vad ska vi köra? Tuttar såklart. Alltså jag tränar svärk. Jag tränar svärk. Jag kan inte. Jag har inte kört. När man inte har kört på typ... en, två veckor. Det är obligatoriskt att man kommer tillbaks med bröst. Man kör ju det roligaste. Armar är roligast. Armar, ja, fast grejen är, du förstår ju alla pass inför. Eller? Grejen är, jag ska köra armbrytning och massa grejer i helgen mot folk på DreamHack. Så jag kan inte ha träningsverk i min fucking bicka när jag ska köra. Det är sant. Men förra gången så dödade ju bickan. Min bicep gick sönder. Jag kunde inte köra armar eller någonting på typ 2 veckor efter förra DH. För folk bara bröt sönder min bicep. Så jag tror det blir bröst idag alltså. Tjena, jag träffar Julle här. Wow! Tjena, wow! Tjena, hej. Ja, okej. Dissa mig då, dissa mig då. Jag vet inte om ni har sett så här. Julle har ju käkat så här, vad är det, en cheese med... ost. Smältost. Smältost i varje typ vlogg nu senaste veckan. Jag får säga Insta DM. Kolla här. Nu ska jag se om jag hittar det. Nej, jag skickar det på Twitter. Just det. Ja, jag klipper in det i redigeringen här. Här har vi det. Här har vi det. Åh, vad gott det ser ut. Åh, wow. Kolla, vad smälter osten. Jag har en klipptid om 20 minuter. Så, wow. Tänk mitt hår. Vad King Kong det kommer bli. Ja, det kommer bli riktigt. Säger till dem bara, kom igen. Snagga, bara... Får ni ens komma igen med en röding och bara... Jag ber dem snagga, det blir kompon, det blir kompon, det blir kompon. Ljudeffekten då? Fan, vad kladdig. Åh, what the fuck? Nej, men då måste jag käka upp, eller hur, Samuel? Ja, det måste du. Det är dags. Shit, när jag kommer upp här sen, då kommer jag vara snaggad. Kan jag tänka, jag ska snagga mig. Ja, du ska. Jag kommer vara snaggad, Det är sommar, Samuel. Det är sommar, tänk man gör det. Wow, nu ser den här punkkulan klippa sig. Vad tänker du? Typ samma precis, fast bara typ kortare. Alltså egentligen. Samma. Det är typ det. Jag vågar inte göra andra grejer. Jag är feg av mig. Fan, tråkig du är. Jag är fett tråkig. Eller så bara eskalera totalt och så bara kör en snagg. Tänk man ska göra det. Helt ärligt. Snälla gör det. Jag tycker om jag får 5000 kommentarer att jag ska snagga mig. Okej, okay, då ska vi spela in en video där Samuel snaggar sig. Någon gång i sommar. Wow! Vad tycker vi? Vad tycker du? Jag tycker det är fan, det är fräscht, det är fräscht. Vi får se, visa. Är det en like? Är det värt en like? Vänta, så ser du på mikro. En tumme. Tack. En like på den. Oh shit, det känns fett konstigt. Det känns jättekonstigt. Här stod jag med Joppe också efter jag hade klippt mig. Det var inviga, det var daska mig i nacken. Julle, ja. Julle, lägg den.
Nej, men helt ärligt, ni får kommentera i kommentarsfältet om ni tycker det här är bättre än innan. Nu vet inte riktigt hur hon gjorde med vaxel grejer, men jag kommer ha exakt så här. Det är väl lite fräschare kanske, det var så jävla... Det var riktigt stökigt som de var innan alltså. Så jag behövde en fresh cut liksom. Hon bara, ska jag caps på det? Jag bara nej. Men nej, jag ska inte ha caps på mig. Boys, nu har vi käkat någonting eller? Ja, nu drar vi och käkar det. Nu ska vi testa en ny typ av pong. En ny typ av pong här, vi kollar. Wow! Spännande. Är inte nice här? Kolla på vad fan som är här. Svart ris på sushi. De tycker inte det är nice här. Alltså det är inte samma kväll som pong. Alltså inget slår i pong, jag vet. Fan, går vi hit då? Ja, vet du vad pong kostar nu? Ja, 135 spänn. Nej, inte nu. Nu kostar det 280. Ja, jag betalar hellre det. Du hade inte råd med det här, Cornelis. Hur fan ska du... Det gick ju igenom, hallå. SMS-lån. Jag är bara hungrig. Jag vill ha buffé. Jag klarar inte av vanlig mat. Jag måste ha buffé. Och då är det perfekt. Jag åt pong igår. Nu blir det thai idag igen. Alltså pong är ju mycket... Nu sitter jag på en restaurang och... De är såhär, konkurrenterna är pong egentligen, men pong är mycket bättre. Pong har bästa kvaliteten på thai buffé i hela Stockholm. Alltså på deras mat, råvaror och allting. Har de inte det? Bästa stället finns vid Hammarby Sjöstad. Den är ju varm. Den är varm. Ja, men alltså, största, om du vill ha största utbudet på flest, alltså flera ställen i Stockholm, då är det pong. Garanterat. Utan tvekan, det är pong då. Pong, säger sin namn. Lunds buffé tror jag, vid 14. Och klockan är typ kvart över tre nu. Vi tillsammans ska käka nu, må bra. Nu ska jag kunna dra gymma. Och du ska... möta upp Fredrik. Men på från Göteborg som kommer till Stockholm. Han ska vara på Sunburst och så vidare. Bo hos oss tror jag. I några dagar. Jag är inte hemma idag. Han kommer i alla fall till Stockholm typ en timme. Mindre en timme. Så Julie ska möta upp han. Men jag kunde pumpa lite bröst. Sen möter vi upp er igen. Nu ska vi då till min brorsas jobb. Så skitnice, vi ska käka, må bra. Ses. Tjena! Jag åt inte överdrivet mycket nu, för vi ska gymma. Jag pallar inte ha den där, okej, jag är jävligt mätt. Men jag pallar inte ha den där kaggen, du vet, som bara, man orkar inte göra ett skit liksom. Nej, man måste kunna kinga lite. Så nu ska vi i alla fall gymma, vi ska gå in i Satsregeringsgatan. Julle har ingen gymkort, han ska inte gymma. Han väntar på Fredrik som kommer om typ 30 min. Så jag, Cornelis, jag kör tuttar, du kör rygg. Rygg. Så vi går in här, kollar hur det går helt enkelt, så blir det. Jag har inte jobbat på länge, det är alltså, ska vi se jävla... Ja, PVO, det kommer kännas nice. All right, det är pymet nu och kört uppvärmning. Jag kör en cykel typ. Man sitter ner och cyklar upp, ganska chill egentligen, men de har ingen löpande här längre. Eller trappmaskiner, inte på gymmet. Det här är det cross trainer liksom. Kör här den här. 33 kalorier. Tänkte köra upp till 100 och sen är det dags för typ bänkpress tror jag. Är det det? Bänkpress. Jävlar, känner verkligen svag grej idag. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Jag var på Sunburst för exakt 2 veckor sedan. Det blev lite alkohol där. Jag blev sjuk efter det. Jag har inte gymmat på 2 veckor och jag äter skit. Det är alltid en massa klagomål på varför jag känner mig så svag. Varför jag är så dålig och allting. Men man känner skillnad. Därför håller jag borta från alkoholen. Bli inte sjuka. Ta vitaminer. Håll dig frisk helt enkelt. Gymma. Hur går det för dig? Det går fan jävligt bra. Alltså jag börjar köra mycket så här pull-ups med så här vikt typ. Ja. Det är, alltså det är något nytt jag bara prövar, men det, alltså jag fick ju grov träningsverk förra gången. Men grejen är, där borta där jag körde, ching chong, där borta, där var det värsta crossfit-teamet som filmade in någon brud som körde värsta seriösa grejen. Gick fram till mig och bara, men hallå, är det lugnt om bara, du är med på kamera så vet jag bara, jaha, ja men det är chill. Aha. Så körde de så här, skitseriösa borta, jag bara kör, nöjet, så kör jag mina pull-ups och knappt tar det 7 stycken. Och de andra klarade för 100. Ja. Du vet att det här gymmet är ett crossfit-gym egentligen. Det här gymmet är nice egentligen, men de bygger om här nu som ni ser där. Här inne, så håller de på att bygga om massor just nu. Men du var ju här med John förut. Ja, det är roligt, ni ska berätta en rolig grej. I somras, om ni kollar på den vloggen, jag klipper mig exakt samma frisörsalong där jag klippte mig nu. Jag klipper mig där, jag käkar på en thai-buffé och jag drar till det här gymmet och sitter exakt på den här bänken och kör bröst. Alltså exakt likadant, den vloggen är exakt likadant som den här egentligen. Det var när vi drog in på Gucci där, minns du det? Jag vet inte om du har sett den videon, skitsamma. Kolla, jag kan länka det klippet här under. Så efter att ha sett den här videon kan du kolla på den. Det är en kopia av den här videon typ. Det är exakt samma content, ungefär. Men det är lite roligt idag. Jag kör i alla fall bröst, det här var 70 kilo nu. Shit, det känns som 85, det är helt sjukt. Alltså mamma, inom en vecka så är jag tillbaks på banan. Det tar några pass om man tillbaks. Efter att man varit sjuk och varit borta. Så det blir så. Jag känner så här, jag kommer inte köra så tungt idag. Jag känner mest för att få liksom
kontakten i bröstet, få lite träningsverk. Jag kör bröstmage och kanske lite trap. Det är väl typ det egentligen, bara komma igång liksom. Sen jag kom med bänken, blev kanske typ 7 sätter totalt med allting. Känns ändå bra, alltså hela är bra, det känns helt okej. Jag har rätt bra tryck i bröstet, pumpen, ja pumpen lite också, men styrkan finns verkligen inte där. Nu ska jag bara köra flies tror jag, som du kan hjälpa mig att bara dra på en sån här jävel. Den här flymaskinen är så jävla bra, så här schysst lightning här, okej okay lightning. Det här är spegeln där. De här handtagen är guld. De är guld. Bicken på plats. Lian, vänta. Tjena. Ja, nu är någon jävla kotte som springer här uppe i taget. Fy fan vad det låter. Det låter som fan just nu, men... Tjena. Fan, jag är kort hår nu. Ja. Jag är en liten pojke nu. Fan vad gulligt. Nej, verkligen inte. Ser du vad som är min tröja? Animal. Jävla animal. Klart. Okej, ska vi helt ärlig. Efter 2 veckor, jag tyckte det här passade helt okej då. Vad känner du? Jag har ju fortsatt gymma. Ja, du har inte haft någon pass. Jag har inte varit sjuk efter Summerburst. Men alltså, jag hade bra pass. Helt ok. Men jävla vad du var svag. Jag var riktigt svag. Cornelis bara stod och garvade åt mig. Alltså, ska du sluta driva med mig nu eller? Ja, eller jag bara, nej, jag väntar bara. Det är lite pin egentligen. Men helt okej pass. Tog en bild upp på Instagram, så ni kan gärna gå in och supporta den bilden. Bara lämna lite likes, kommentarer om ni ser den här videon. Bara tjena. Vi har träffat upp Fredrik här. Tjena. Från Göteborg. Och Julle och de två sitter och väntat inne på gymmet en timme. Vi och Cornelis var... Vi gymmade typ 2 timmar. Det var ganska sjukt. Så det var det vi gjorde. Nu ska vi då köpa några skor till Fredrik tror jag. Eller vad är planen? Lite Vans. Slip on. Ja, men du är Yeezys. Jag vet, men... Du bor fan med dem. Ja. De är nice. Kolla lite dojer. Jag vet inte, jag har exakt sån här då. Fast blåa. Men jag vet inte, jag tycker de rörde sig jävla fräna. Är det bara jag? Nej, de är jävligt snygga, du tycker det. Du tycker det? Mm. Jag drog hit för att kolla skor till Fredrik. Nu kollar jag skor till mig själv. Helt rätt. Du får se hur det blir, men jag vet inte. De är nice, jag tycker de är fett snygga. Vi sitter på Footlocker och det är en grabb här som jobbar här. Han är 0-0. Ja. Hur många språk kan du? Jag kan 9 lagspråk. 9? Ja, svenska, tyska, engelska, bosniska, serbiska, kroatiska, sloveniska, ryska och engelska. Så han är 18 år, lika gammal som mig. Och han kan prata som Gollum. Vad var det med? Mickey Mouse. My name is Mickey Mouse. Vilken jävla gud han är alltså. Det blev regular Vans. Regular. De där är coola. De där standard. Där. Wow. Pimpade. Coola. Ja, hon som går där, som jobbar där. Hon lägger mig. Alltså hon tror inte på att jag är 0-0 här. Jag vet inte fan. Jag vill ha lägg och allting. Hon tror inte på att jag är 0-0, eller hur? Ja. Hon bara, ta upp körkortet nu. Hon tror inte på att jag är 0-0. Lite diskriminering här känner jag. Det är alltid kul. Hon trodde jag var 26. 26? Det är... Jag fyllde 18 för 2 månader sedan. Tjena, vad händer? Nej, men det är alltid kul att få lite sådana komplimanger. Men nu är vi klara på Footlock i alla fall. Så nu signar vi ut härifrån. Så... Ha det bra. Hej då. Vi ska tänkte nu för de har gymmat så behöver jag och ja jag och Samus egentligen, men vi ska köpa lite milkshake inte. Jag tog den här rackan. Jag kör en brownie. En deluxe eller? Men deluxe. Kommer min diet smoothie. Ja, den var god. Kommer min diet. Du fick det gratis eller? Diet smoothie. Fan vad god. De bara, ja, det blir 5 spänn för vatten och så bara går jag över till andra stället här. Så bara 0 kronor jag bara. Åh, vilken profit han gjorde det. Den var god. Den var god faktiskt. En till.
Gott eller? Hela munnen är full, måste jag. Julle, vad gör de här? Vad gör de här? Det är Anonymous. Det är fucking Anonymous. Hej allihopa. Det ligger en kossa. Ha det bra, ser jag. Jag vet inte fan, men det ligger en kossa där på datorn. Tjena. Okej, dra en fet sobaja. 1, 2, 3. Sobaja! Ja, tjena. Go. 2, 3. Åh, oh, han bara ligger med hela kroppen. Kolla, han bara. Kör då! Det är lätt, det är lätt. All right, nu är vi på Biltema, a.k.a. Tios jobb. Och vi bara softar det här. Tjena! Min kamera dog, den här kameran dog. Så nu vloggar vi från min iPhone här, tjena! Så det som händer nu egentligen är att vi har suttit på Tios jobb och bara softat i typ en timme, väntar på att han ska sluta. Så nu ska vi dra och... Vloggar med där? Ja, nu ska vi dra och käka pizza, eller hur? Vadå, funkat den där? Den här är urladdad. Allt vid liv, allt med content vid liv. Nu drar vi till och käka pizza. Det gör vi. Så vi syns på pizzerian. Tjena, jag sitter på en pizzeria här och kissar så här att... Julian, du har käkat... Som ett djur idag. Det är ett fucking djur alltså. Det är... Du är sjuk, jag vet. Ja. Nu kör vi lite, vad är det, bea? Bea också, gott. Alltså Julle har käkat, jag vet inte, åt du frukost idag? Jag åt frukost. Och sen åt fyra han ägg. Fyra ägg, och sen åt han den där Max burgaren med osten i. Sen direkt efter det åt vi en thai-buffé. Och sen tog han massa glass och grejer. Och efter det så tog han... milkshake. Köpte han en milkshake. Och sen på Biltema åt han en chokladmuffin och en macka. Och nu köpte han en pizza. Det slutar inte där, Sanne. Gör inte det? Nej. Det blir barbells hemma. Och grejen är att alltså, han ljummar inte eller någonting. Han är bara ett djur. Det är helt sjukt. Han är maskin. Och där, mina vänner, är klockan 01:56. Jag sitter och redigerar videon. Jag är klar här nu. Jag vill bara säga att tjena. Nu när jag redigerar videon, jag sitter och kollar igenom och jag har sagt ordet tjena alldeles för många gånger i den här videon. Jag vet inte vad jag håller på med. Det är ett ord jag bara säger. När inte jag vet vad jag ska säga någonting, då bara säger jag tjena. Det har bara blivit en grej. Och det är flera av mina polare som också börjar säga det. Jag vet inte var det kommer ifrån. Jag bara börjar säga det. Men det känns bra att säga det typ. Man bara tjena. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är bara rädda situationen liksom. Hur som helst så jag bara säger liksom. Tack för att ni kollade på den här videon. Och hoppas ni diggar den. Och tack så otroligt mycket för all respons jag fått senaste veckan. Det är sjukt. Det har varit asbra views på senaste vloggarna här. Det är så här 70-80k views plus på alla videos. Bara stort tack till alla som kollar. Likea, prenumererar. Och om ni inte gör det. Glöm inte likea, prenumerera. Kommentera något kul. Jag läser alla kommentarer. I stort sett. Jag gör fan det. Och sen får ni inte glömma att supporta lite Instagram också. Sampa det där. Men i alla fall. Jag ska upp om typ så här 4-5 timmar. Ja, nu det är sms så här. Morsan hela tiden. Tjena. Tjena. Jag håller på och packar. Jag har inte packat klart där än. Och det är så att imorgon så drar jag. För det är Dreamhack i helgen. Och jag är borta tills på tisdag. Jag är borta fett länge. Och det ska bli så jävla kul. Hoppas vi syns där ännu en gång på Dreamhack. I alla fall, ni får det fett bra. Tack så mycket för att ni kollade på videon. Sov gott. Ha det bäst. Nu ska jag gå och lägga mig efter det här. Peace out och godnatt. Tjena. Tjena.